Hej! Nu är vi på väg till tävling med Bab Sunnyborn. Ja, vi ska rida en lätt bet idag. Mm. Och jag känner mig lite smått oförberedd, som typ alltid på tävling känns det som. Ja. För jag har bara ridit honom 3 gånger blir det va? Mm. Men det är ju skitsaksamma. Vi tränar på att tävla och jag förväntar mig ingenting mer än att jag gärna vill rida på godkända procent liksom. Mm. Men jag ska göra mitt bästa och det vet jag att Babsan kommer göra också. Precis, vi är på väg till Vänersborg nu. Ja. Sa du att du skulle rida lätt bet? Ja, det sa jag. Ja, jag har lite dåligt minne fortfarande efter min hjärnskakning, känner jag. Skyll på den. Ja, jag gör det. Så vi är på väg dit nu, in the car. Och ni ska få följa med oss hela tävlingsdagen. Yes! Så vi hörs lite mer när vi är framme. Det är inte så kul att sitta och filma i bilen, känner jag. Nej, inte direkt. Ja! Babsan ska snart få träns på sig, så ska vi baxa ut honom. Mm. Det blir nog perfekt timing, tror jag. Ja. Hur tänker du med framridning och sådant? Eller hur tänker du överlag idag? Ja, jag tänker inte så mycket. Nej, men jag ska men mjuka upp och göra typ som jag rider hemma. Liksom, att han får börja lite längre och lägre så att han får slappna av lite. Mm. Och sen jobba upp honom lite grann i formen. Och, ja. Jag kommer inte rida med så mycket tryck eftersom han ändå är så svag och obalanserad och så än. Bättre att rida safe lite och förhoppningsvis få ett bra flyt in på banan. Exakt. Så att både han och du får lite mer självförtroende, eller vad ska jag säga. Ja, jag ska försöka att rida så stadigt som jag bara kan. Mm. Prova lite 10 meters volter och träna på övergångar på framridningen. Jag ser en kisse. Kolla vilken fin kisse. Hej kissen. Jag ser mig inte. Nej, jag ser det. Jag gissar dig. Den går jag mot vår bil. Ja. Jag kanske ska kissa på den. Kan du kissa? Jag ser bättre än bilen luktade. Den var jättesöt. Nu går den. Ja. Nej, men vi får väl ta och chansa honom och ta ut dig. Ja, det får vi göra. Kirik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 ir
ingen social katt. Nej. Ska vi fixa honom? Ja. Pappa, du kan stanna här. Ja, han säger att hon är också. Ja, men jag är lite stig. Han är inte bra. Fan vad han slår stig. Ja, vi får försöka få till den sen. Den är skiten, eller? Mm. Hur verkar han, pappa? Är han pigg, eller? Ja, pigg verkar han. Man vill inte stå still. Nej, inte så van vi att stå still heller. Vi får fixa till din nosgrimma sen också. Jag sitter inte skitbra direkt. Vi gillar inte pullback-knäppning på nosgrimmor. Så osmidigt. Det är därför han frustar så, för det irriterar näsan. Han brukar inte ha nosgrimma. Vi var så smarta så vi glömde att ta med borstar. Och det kan ju tyckas vara ett litet problem när hästen har bajs i svansen och den ser ut som... Ja. Jag vet inte vad. Nej. Förhoppningsvis hinner den läka sig lite när han får fart i den. Får använda fingrarna så länge. Oj, jag svansar. Så. Vad fint det blir. Ja, men tycker du det är skönt? Ja, jag ser det. Alltså, jag är nästan lite så taget. Så seriöst. Oh, ja. Så det är jättefint. Nu kan du skritta fram honom då, pappa. Ja. Så får du byta om, Anna. Yes. Har du fått på dig kläderna nu, Anna? Jajamän, nu är jag ombytt och klar. Jag ska bara få på mig mina kära handskar. Är det så kallt att du måste ha jacka på dig? Alltså? Oh, jag tycker det är kallt idag. Alltså, jag tycker det är ganska så varmt. Ja, men jag tyckte det var varmare hemma vid än här. Ja, men det är ju alltid varmast hos oss. Ja, vi bor i den tropiska djungeln i norr. Pappa, håller du emot? Ståklig han är. Oj, lite bort dem iväg. Så var lite. Nu är de på väg till framridningen. Anna har kommit in på framridningen. Håller på att skritta igång Abbe lite grann. Tränar lite halter redan nu. Och innan det här så har hon ridit lite utan stigbygda för att verkligen komma ner i sadeln.
när Anna kommit igång i trav. Jag tror att hon känner att Abbe är lite, inte helt i ramen, utan att han kanske vill dra iväg lite grann. Göra lite som han själv vill. Så jag har sagt åt henne att göra mycket övergångar nu från början. För att få honom att komma ner på bakbenen. Lyssna på henne. Bara komma igång och bli avslappnad nu i början. Försöka ta ett jämnt stöd på båda tyglarna. Vilket inte alltid är så lätt. Sitta ner. Ja, nu känner jag att det är lite dumt att köpa på sig någonting när man har tänkt åka. Ja. Både för att det blir en ekonomisk utgift och sen så ska man inte ha något åt det liksom. Mm. Jag smakar Lisas bröd. Ja, det var gott. Står det på en rad? För jag var verkligen noga med att det skulle stå på en rad. Just det, det var olika stort. Det ser ut som att jag duschar.
jag tänkte att du skulle kommentera ritten innan du fått ditt betyg. Ja, alltså, jag bara skrattar för att han är så rolig, va? Mm. Han gick antingen så, som en krok, eller så som en giraff, typ. Mm. Men, eller så gjorde han något headbang också, som vi aldrig har sett. Ja, men han kändes ändå mycket mer styrbar än när jag red honom för några månader sedan på tävling då. Mm. Så att, det är ju en positiv grej, men jag vet inte, han kände sig nog lite alltså stressad här för att han har bott här i Vänersborg. Så att det kanske är något som sätter sig lite i skallen på honom. Ja. Det såg liksom ut som att han både var lite stressad och inte framme för skänken. Ja, men precis. Liksom. Det var liksom en kombination. Men jag tyckte ändå att jag kunde inte gjort så mycket bättre. Nej. Jag kämpade på väl och jag menar han... Oh. Som sagt, han är lite spooky. Han blev rädd för en kissfläck i marken och jag trodde han seriöst skulle hoppa över en gång. Det var därför jag bara hopp, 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 sa så någon gång också. Ja. Men... Han behöver mer rutin helt enkelt. Ja, så är det verkligen. Så att, jag vet ju tusan vad vi får för poäng, men jag känner att det är skitsamma. Ja, vi får hämta protokollet snart och se vad det blir. Ja, det får vi. Där, nu har du fått ditt protokoll, Anna. Ja, och ska jag vara ärlig så är känslan innan jag fick protokollet typ 55%. Eftersom man var ändå så slängig och ostadig i formen. Och, ja, men det är ju mycket som kan bli bättre liksom. Ja. Men vi fick 63,93%. Mm. Så det är ju nästan 64% och Abbes bästa resultat hittills. Ja. Så det är ju kul att vi kan få det på en sån rit. Ja, precis. Så du är väldigt nöjd med resultatet? Ja, alltså jag är förvånad över resultatet faktiskt. Jag trodde som sagt att det skulle bli typ 10% mindre. Mm, du får skriva vad hon har, eller säga vad hon har skrivit i de allmänna intrycket. Ja, hon har skrivit så här. Skärmig häst som kan bli bra med mer rutin och jobb. Potential finns. Lösgör och forma mer. Kan bli starkare och ha mer energi i galopp. Arbetet kanske? Galopp-programmet står det. Mm. Det är inte så lätt att läsa alla gånger. Samla ihop och håll ihop lite mer i övergångar samt mellan övergångarna. Mm. Eller emellan... Ja, skitsamma. Ja. Duktigt jobbat ändå. Ja. Tack domaren. Ja, precis. Det var ju en väldigt bra bedömning tycker jag. Ja, men jag tycker också det. Det är precis det vi behöver träna på med honom. För han orkar ju inte samla sig än i övergångarna. Och han behöver ju mer energi samtidigt som han behöver hålla knoppen lugn. Eller vad ja, men säga. Precis. Och det kommer ju komma. Alltså, det tar ju lång tid att bygga upp en stor häst som aldrig varit uppbyggd. Liksom. Mm. Det hade varit annat om Tage, om nu han hade haft lite mer potential. Också, kan man säga. Men om han hade stått ett halvår och vi satt igång honom, det är ju en helt annan grej. Ja. En Abbe som inte är utbildad. Han fick ju en 7 på gångarten i alla fall. Ja, det var kul. Trots att han kan ju vara mycket... Oj, förlåt gubben! Han kan ju vara mycket luftigare egentligen. Mm. Men det är kul alltså. Det är årets första tävling och vi behöver rutin. Så att, ja, men det känns ändå bra, tycker jag. Det är bra. Ja. Ja, men det är kul att hon skrev att det finns potential också. Ja, men absolut. Och att du är charmig, men det vet vi redan. Ja, det vet vi! Du var den charmigaste bollen. Ja, ni skulle se innan. Jag skulle galoppera. Tyvärr inte på film. Nej, det var ju synd. Men vi skulle galoppera runt lite så här. Och jag tänkte inte på att han behövde titta på staketet. Det är klart som att man ska göra det egentligen. Men så galopperar vi så här. Och så kastar vi på domaren. Han bara... Hoo! Alltså typ kastar sig fram. Och så jag bara... Fötterna åkte typ ända in i stigbygden. Och jag bara... Och så gick jag förbi domaren och bara... Får jag en 10 på det där? Eller då skrattar de. Kanske lite charmig ryttare också. Inte bara häst, eller? Jag skojar. Nej, ska vi gå och ta av någon grejer? Ja, det får vi göra. Ska du gå på? Kanske. Det är lite till. Hej gubben! Jag måste säga att det är en otroligt okomplicerad unga vi har. Går på med en gång, både hemma och borta. Står snällt. Står snällt på transporten. Snälla att leda och hantera på tävling. Det enda han gör det är liksom att liksom titta runt så här och gå lite. Men man bara, eller han bara. Det är som cool kille för det mesta, va? Ja. Nu ska vi åka hem. Så ska du komma till hagen. Ja. Har du något mer du vill tillägga om den här danarna? Nej, alltså jag är faktiskt ganska nöjd. Mm. För att jag menar, som sagt, jag har ridit honom 3 gånger. Mm. I paddocken då, ute i skogen har jag ridit, men det blir inte samma... Ja, 3 gånger den senaste tiden. Ja, precis. Mm. Inte över hela tiden vi har haft honom. Det har varit ganska illa. Vi köper en häst ihop och jag har ridit honom 3 gånger. Ja. Nej. Men så jag är faktiskt överlag ganska nöjd. Ja. Och jag vet ju att det bara kan bli bättre dessutom, så det känns hoppfullt.
nu är det bara att träna vidare. Så är planen att jag ska starta honom i april, va? Debutera lätt av på honom i april. Men fram till dess så behöver han ju mer styrka. Han behöver få ihop liksom kroppen, mer energi, så han blir mer samlad. Lite mer så. Precis, ihop i övergångarna, stadigare i formen. Och så tror jag att det kommer gå riktigt fint. Ja, vi får öka, vad heter det, träningen ett snäpp till nu. Precis, men det märks att han har blivit starkare och så, för nu orkar han ju längre pass. Ja. Men det bästa är ju att han kan ju faktiskt lätta av rörelserna ganska bra. För att jag provade någon 10 meters volt i galopp när jag red i förrgår. Och det var liksom bara, det är typ lättare i galopp än trav för honom. Ja, men han kan de lätta av rörelserna rätt bra. Det enda som är svårt är ryggningarna, men vi har ju tid på oss att träna. Precis, så det ska bli spännande. Det ska verkligen bli. Nej, men nu får vi åka hem då, gubben. Ja, syns vi snart igen. Det gör vi. I en ny vlogg. Exakt, hoppas ni tyckte det var kul. Ja. Trots lite skutt i skutt, Abbe. Hejdå!